Hejsan! Idag ska vi visa två stycken barnprogram här i tvåan. Först Sant och sånt, som bland annat ska handla om oätliga chips och hur man räknar fickor. Och sen kommer Familjeträdet, där Sara letar efter spåren av sin stamfader, orgelspelaren. Men först alltså Sant och sånt med Staffan och Bengt. Ja, här sitter du och fikar. Och ja, har det bra. Har det bra, det är ett jävla spring här ska jag säga. Vad är med dig då? Vad gör du här då? Jag bromsar upp sig lite. Med underverket där ute? Ja, det verkar ta tid tycker jag. Ja, jag ska bara kolla lite med bromsarna här. Med bromsarna? Ja. Var det inte rallycross du skulle köra? Det är inga bromsar, det är bara ge järnet. Växla och gasa. Ja, men snälla vän. Det gör Ture Karlsson. Är du? Han är bäst i stan. Du vet lite vad vi sysslar med om motorsporten i så fall. Det är klart man måste gasa och stå på. Men man måste ju kunna bromsa också. Måste man det? Har du aldrig sett någon rallycross? Jo, ja. Så måste man ju... Det är mycket med det där, förstår du. Ture bromsar aldrig. Ja, då. Det är mycket med det där. Ja, så att jag måste kolla. Du vet att det finns ju så mycket att välja på. Vad då menar du? Olika färger då? Rött och grönt då? Snälla lilla gubben. Olika principer, om jag ska säga. Vilka då? Ja, men lilla vän, bry dig inte om det utan fika på du. Låt maten tysta mun. Du vet vad jag kommer överens om. Du gör ditt och jag gör mitt så är alla nöjda. Nej, alla är inte nöjda. Så, vilka är inte nöjda då? Hälften är inte nöjda. Hälften av vad då? Av oss. Alltså jag är inte nöjd. Men är du inte nöjd, lilla gubben? Vad är det nu då som trycker det som är? Jag vill veta vad det finns att välja på. Vad det finns att välja? I bromsväg. Så du har blivit så intresserad av bromsar? Ja, ja, jag har ju ändring att göra. Om du kan lära dig någonting så gärna för mig, för bromsar, det är ganska viktigt på en bil. Om du följer med mig till köket här, så sätter du vid köksbordet så ska jag kunna visa dig. Jag fick väl inte, och sätter du det där? Nej, flytta efter. Flytta efter. Ja, och flytta efter. Jag ska ha haft någonting som liknar en broms. Jo, nu brukar jag få beställa. En bromsströmma. En T-komplett. Vilket stolt ögonblick, Staffan. Vilket stolt ögonblick. Vad står det? Vad står det för någonting? Va? Sverigekuppen i rallycross. Ja, du vet när man stod överst på prispallen. Nej, vet du, det är ett enormt sätt att de sprutar champagne över det, vet du. Vad är pommar kan ta? Då är man i spotlighten. Nej. Ja, du vet vad jag tänkte här. Alltså, det här det är ju upp... Om man tänker då en bromstrumma som sitter på hjulet. Ja, förresten, jag har någonting, jag kan visa dig någonting tydligare.
Jag har lite tydligare här, kommer jag ihåg. Just helt plötsligt. Istället för den här? Ja. Vad skulle den här vara? Ja, det skulle vara bromsströmmar, men jag har någonting bättre här för att jag ska visa bromsström. Ja. Du vet att bromsningen, det går ju till så att man har bromsströmma och så är det bromsbackar, om du vet vad det är. Det är två stycken halvor, ser ut som halvmånar, och de är belagd med bromsbelägg, heter det. Som är. Nu ska du se här att jag har en bromsströmma. Och här till exempel, här har vi bromsströmman. Och här, om vi säger det här är bromsströmman och bananerna. Ser du det? Ja, jag ser bananerna. Bananerna, det är bromsbackar. De har i princip samma form. Men, man måste ju få ut så att bananerna bromsar här, va? Så, alltså, kan du få ut bananerna? Det är det jag ska visa dig nu. De ska åka ut alltså. Ja, just emot det. De här hur sidan. Bananerna ska åka ut i det här. Om du håller i den här så ska jag visa dig så här. Då har man, kan vi inte öppna inte bananen? I det här fallet kallar man det här för hydrauliska bromsar. Vet du varför man gör det? Jo, det är för att i ledningarna här så har man en vätska. Om vi nu har den här ledningen så här, det här är själva, om vi säger att det här är bromspedalen då. Mm-hmm. Och så ut till varje hjul så går det ut en sån här en liten grej. Om du lägger dem här nu mot varann så kan vi så. Ja, så kan jag visa för dig principen för trumbromsar. Då, om du tänker att den där vore nu här i mitten av bananerna, va? Och så trampar jag, nu trampar jag på bromspedalen så här. Trampar jag. Så du, då får de där ut. Om du tänker att de där satt här nu, då får ju bananerna ut här och pressar sig emot den här trumman och så börjar jag bromsa. Jaha, så du menar alltså att bananerna bromsar. Backarna, heter det så? Ja. De sitter där. Och så trycker du, då trycks bananerna, bromsbackarna, ut mot trumman. Här har du då, inte bara luftmålet, det skulle inte gå, utan man måste ha bromsolja. En olja, en vätska. För den kan ju inte sammanpressas, utan samtidigt som du trycker här, i samma sekund så trycks de där ute. Ser du det här? Hur de trycks ut de där. Så bromsar. Och när det trycks ut så där, så då bromsar de. Men du, det är trumbromsar, vet du. Sen far men, här. Ja, men om de där far ut emot här. Och du har full fart på hjulen, va? Mm. Nej, det måste ju bli jättevärmt när man gör så där. Jo, det har du rätt i, Staffan. Ja, vad gör man då? Det är en av nackdelarna med de här trumbromsarna, att de blir så varm. Ja, men då hittar man på en annan princip. För med varma bromsar måste ju vara sämre. De tar mycket sämre. Ja. Så därför har man hittat på en annan princip, Staffan. Hämta en grammofonskiva. Grammofonskiva? Ja, ifrån mitt diskotek där borta. Jag tar vilken som helst. Ja, ta vilken som helst. Jag tar den som ligger överst. Ta något klämmigt, hör du. Ja. Då ska jag visa dig en annan princip. Får vi se här. Den sjungande polisen. Ja. Grejer det. Vad tror du han sjunger? Tut-tut, jag är polisen som ute gatan står. Jag sjunger när jag... Ja, den är inte med här. Jag säger han inte det. Det är fel polarisation kanske. Nej, men du tar ut skivan nu så ska vi se. Så, nu är du här och så ska vi se. Det här är, sätter vi in där. Nu säger vi att istället för bromstrumman så sitter här en skiva. En LP-skiva? Nej, en skiva. En metallskiva alltså som går runt. Samtidigt när hjulet går runt så går den där runt. Nu sätter du fart på bilen så ska du få se och så ska du få bromsa också. Ska jag bromsa? Ja, du ska få bromsa. Och så säger vi då att det här... Så, nu går den här. Ja. Ja. Så där. Och så sätter du... Så. Och så där. Och så tryck. Så. Ja, och så sätter... Nu klämde vi åt näsan ut. Nu klämde... Ja, det var inte så dumt. Nu ska vi se. Jag ska bara få in dem här. Jag undrar vem som monterar skivbromsen här. Du får inte trycka så hårt. Men jag har inte tryckt alls. Har du inte tryckt alls? Ja, men sätt igång bilen då. Ja, nu. Ja. Och så, så bromsar han fast det. Fast man kan inte ha sådana här. Det här är bara för att jag ska visa dig. Nej, du vet att man har bromsklossar. Och de bromsklossarna ser ut så här. Kan du lägga bort den där? Mm-hmm. Och så sätter du fart. Igen? Ja! Yeah! Och en riktig fart. Och så ser du här nu. Nu pressar ju de här. Oj, tappar han där. Byter den igen. Men nu stämmer ju inte det här riktigt. För det här är ju en 33-varvare. Nu gick han ju för fort. Ja, men snälla, det är bara för att visa dig en princip. Skiva. Ja. Principen. Och så när den här kläms upp så stannar. Så du, skivan stannar. Alltså är det skivbromsar. Och det här, det blir ju mycket mindre värme
genom att det är mindre anläggningsyta och större som kan... Och det öppnar det lättare att svalka av. Ja, just det. Så, och då är det bättre. Så det är vanligast då? Ja, det är numera så här fyrbromsar vanligast. Om jag hade en strut nu och en nål så skulle jag kunna lira. Barna tro. Ja. Men! Du, på den här modellen då, vad är det för bromsar där då? Är det sån här skivbromsar? Vad du är intresserad, Staffan. Vad roligt, hörde du. Kom, ska jag visa det här. Det är verkligen kul att du är så. Ja, bromsar är viktigt. Jo, men förstår, på den här modellen så det är det någonting som kallas för mekaniska bromsar. Det var väldigt vanligt förr i tiden innan man kom på det med hydrauliska. Mekaniska? Ja, hydrauliska bromsar, vet du, de ger ju en jämnare bromsverkan genom att med mekaniska, då måste du ha fyra, en tråd till varje hjul alltså. Och det var ingen bra. Nej. Så det har man inte längre då? Nej då, utan... Det här... Inga mekaniska bromsar. Men jag kan visa dig hur det funkar. Du ser att här är en tråd, eller då var det en vajer på en vanlig vis, som gick till, fram till hjulet och bak. Och den ska påverka den här, ser du? Det här var ju de här som vi klämde på nu. Det gäller nämligen att få den där större, vet du. Den där ska vicka på sig. Du ser hur han vickar ut bromsbackarna. Om jag nu till exempel trampar på bromspedalen så där, då ser du, va? Titta hur det får ut. Det är, och det gör man mekaniskt. Alltså man spänner så det där är en vajer alltså... och så ser du fjädrar här. De här, de... Det är som två halvmånar där alltså. Ja, och de fjädrar ju tillbaka. Är det ungefär som bananerna där borta då? Ja, det här är som precis bromsbackarna. Det var vad jag skulle visa. Var inte ganska fiffigt med bananer? Ja, det är lite böjda. Ja. Ja. Och så trycker du där. Kommer på alldeles fjär. Jo, så trycker jag här och så ser du då hur... Och då åker helan där ut. Ja, men du ser och, ju... Ja, jag ser ju det. Och så tar du den emot här då. Hinnen åker ut och så tar den emot den här bromstrumman. Så det är trumman. Ja. Men såna här, det här är alltså gammaldags som på den här gamla bilen. Det används inte längre. Ja, det finns ju. Det finns ju nu också. Ja, är det? Handbromsen. Den är precis så. Du vet, man säger att man ska justera handbromsen. Då kortar man lite grann på den här vajern som är här. Och så när man då bromsar fast bilen och bromsar. Då åker den där bromsbackarna ut där. Ja. Och så ser det så där. Klart. Ja. Är det allt som finns att säga om bromsar? Jaha. Det är väl vad man ska kunna säga. Men det gäller att justera, vet du, så att man får bromsarna riktigt. Så att de inte tar olika och så att de inte hugger fast och så vidare. Men när du körde tåg, hörde du, förut. Vad var det för slags bromsar på dem? Då hade man tryckluftbromsar. Det var ett helt annat system. Alltså då laddade man upp en ledning med luft, va? Ja. Och så fick man det till ett visst tryck in i den där ledningen. Och så då, vet du, för hjulen så var ju då broms. Bromsarna satt som utan på hjulen? Ja, bromsblockarna satt utan på hjulen. Ja. Och så när man då minskar trycket in i ledningen, då fördes bromsblockarna in emot hjulen och bromsar hjulet. Och vet du varför man hade så? Nej. Det var säkerheten. Därför att om det skulle bli läck i systemet någonstans... Då skulle tåget stanna för säkerhets skull. Du drar i nödbromsen. Då öppnar en ventil till huvudledningen och så det. Aha. Så att när du körde lok då och bromsade tåget, då lättar du på trycket helt enkelt. Ja, just det. Och det kan ju vara skönt att göra. Det är ju när man ska ändra lite Mellansel och Långsele. Man drar i nödbromsen. Drag i nödbromsen när fara är för handen. Men det är bättre att använda plåster, hörru. Ja. Ja, just det. Nej, men nu måste jag fortsätta och... Vad är det för rat du har här? Rat? Ja, men du, vad är det här? En massa... Det här är ingen rat. Det här, det är ju min fickräknare som jag håller på och meka med lite grann. Fickräknare? Förresten, nu kunde jag bjuda mig på te också, va? Ja, men du såg att det fanns framme. Ja, det finns framme. Det finns mycket framme. Ja, vatten har du borta på spisen. Ja, du kan ropa Bengt, kan du säga. Så kan du säga komma och fika. Du verkar ju så jäktad. Vi tar det munnen. Ta lite te av dig. Obsförgiftat! Fickräknare. Ja. Har du ingen fickräknare? Nej, hörru du. Varför inte det? Fickräknare behöver jag inte. Varför inte det? Jag vet hur många fickor jag har. Det är ju inte bara för att räkna fickor det här, vet du. Det är ju tidens melodi. Mm. Jag säger melodi bara. Ja, det är det faktiskt. Det tror du inte, men come along with me down on Mississippi. Ja, kan man byta ut det också så att det blir annat. Men se här, vet du, det här är en avancerad sak. Här finns det ju sinus och cosinus och roten, ur och procent och allt möjligt.
Och du ser ju vad liten den är. Tunn och smal. Ja. Kan göra. Om du jämför med de gamla. Du, tänk bara hur de gamla var. Du. Jag har en gammal räknare, ska du få se. Bara som jämförelse, va? Just det, va? Se det här. Ja, men har du en sån där? Den känner jag igen. Jag hittade skåpet. Ja. Du vet, jag har en syssa. Ja. Den syssa. Hon räknar tumsedlar. Du vet, förr i tiden när jag hade tummarna, de gjorde pricka av hur stora stockarna var, hur mycket det var, hur långa de var. Då kom det på såna här hur många sedlar. Tum de var helt enkelt i. Ja, ja. Då kom det på sedlar. Det stod där. Jag minns, jag var imponerad på att drog upp det här. Kom det fram siffror här och... Och här nere kommer siffrorna. Och så var det ganska praktiskt. Han var tung när jag blev med nerven och tog och bara dängde i skallen. Ja, just det. Men jag skojar bara. Nej, men det var... Det är grejer. Du ser ju här hur det kommer fram siffror. Det här, det är apparater. Jo, här har du ju alla siffror, va? Från 0 till 9. Ja. Men du kan ju inte ha den här i fickan. Och om du får... Säg det. Har jag tillräckligt stor ficka så då kan jag få ner det. Jo, men då far byxorna av det. För den är för tung, va? Ja, ja, visst. Och dessutom så är det så här att om man tänker sig att man har en sån här då. Det kan ju vara trevligt det. Men... Om du har en sån här räknare, va? Och så vill du räkna fortare. Ja, då kan du ju veva fortare, va? Ja. Och när det blir för jobbigt att veva bara för att räkna fram gånger och plus och annat sånt där. Ja. Då kan man ju koppla man elektriskt till den här. Så man gjorde elektriskt så den vevar snabbare. Ja, men då hinner väl inte räkna. Nej, då hann inte den här med. Då börjar man göra elektroniska räknemaskiner. Elektroniska? Och då använder man sig av såna här grejer. Ja. Tänker du ta mackan av mig också? Nej, jag trodde att... Nej, Ode. Nej. Aldrig, nej. Du kan göra en själv. Vad tror du mig om? Vad som helst. Ja, jag förstår det. I de första elektroniska räknemaskinerna hade man såna här rör. Flera stycken. Det ser ut som ett radiorör. Ja, det är ett radiorör. Och eftersom rören var så här stora från början, då måste man ju ha stora räknemaskiner. Ja. Sen? Man hade stora radioapparater, hörde du. Det minns jag hemifrån. Stora grejer. Sen började man göra mindre rör. Och då vart de mindre. Ja. Och man gjorde ännu mindre. Så vart radion ännu mindre. Men det här är alltihop i radiorör. Ja. Men ja, sen kom det med helt sprillans nytt. Kommer du ihåg det? Slutet på 50-talet tror jag. Ja. Då kom det små radioapparater man kunde ha på cykelstyret. Ja. Transistorn. De har bra musik på transistorn idag. Ja. Och det var ju egentligen då... Felsagt, va? För egentligen, en transistor, den är alltså inte större än sådär, va? Jag ska ha sagt transistorradio som drevs av en transistor. Jag säger att det där är en transistor, det är jag. Så att vad den där kunde då göra, det var det som tidigare behövdes ett sånt här rör till att kunna göra. Men hörru Staffan, den där, han var inte stor. Nej, den var inte stor. Nej. Och det nya, du vet att i de här fickräknarna, eller miniräknarna som man säger också, där har man ju helt nya elektroniska kretsar. Du, Benke, du ska få vara med om ett litet prov. Vissla. Ja, vad ska jag? Jag tycker jag ska vissla då. Ja, ta den där i en plåsterträdgård. Ja, av Bernardo Salvekvick. Ja. Ja. Ja, igen. En som visslar på hund. Men vi har väl ingen hund? Nej! Vi har en sån här. Ja, vad är det där för något? Det är en nyckelletare. Alltså, jag tror det var en transistor. Nej, den här är uppbyggd med elektroniska kretsar som är inställd på en viss ljudfrekvens. Va? Jaha. Meningen är att man ska kunna ha den här då. Vi har samma frekvens, han och jag. Ja, när du visslar sådär. Ja, det gäller att hitta igen den. Sen ska hallå? Jag ska hitta igen nycklar då. Ja, man sätter fast nyckeln i den här och så visslar man, då vet man vart han är. Fast det hade man ju ingen nytta av i alla fall. Varför inte det? Det har ju ingen nyckel. Du skulle kunna ha den i glasögonen. Det vet du vad du har dem någonstans. Det vore någonting det. Vilket bra tips. Men principen i den där är densamma som i min... Var den här har jag glasögonen? På dig. Ja. Se det här, Becke. Om du tittar in i den här, va? Titta in i min lilla kajuta. Ser du den där svarta där? Svarta plattan. Ja, du menar den här? Den, ja. Ja. I den där plattan ryms allting som den här fickräknaren kan göra. I den där lilla? Ja, och det är inte bara den där lilla, det är ännu mindre.
Det föll fronten. Fronten är rasat. Fram med stödtrupper. Du vet, du ska väl titta på andra sätt. Men lägg, gå och stoppa den under kudden. Den lägger sig i hela tiden. Det är på din frekvens. Ah, bryr du inte om Staffan du är det. Nej, det har du rätt. Stoppa bort den får du se. Gå och lägg dig du. Plats i korgen. Det här, Benke, det är det som egentligen behövs för att rymma allt det där, va? Va? Ja, visst. Ser du den där blanka pricken där i mitten? Den där fyrkantiga blanka? Lilla blanka fyrkantiga där. Det är ett sånt här chip som man säger, va? Aha. Och på den där, och det här kommer du inte att tro, men man har fått in så mycket som 1 miljon såna här kopplingar på en enda sån här chip. Det måste vara dyrbart det där. Nej, det är billigt. Det är bara kiselmaterial. Det är ett billigt material. Så tänk dig alltså, om du jämför dem med en sån här transistor, va? Så det som, låt oss säga, flera tusen, 100 000 såna här transistorer behövs till. Det behöver du bara ett enda chips till. Det är därför man kan göra så många grejer på en klocka då, digital ur. Den kan visa allt möjligt, dagar det är och här timmar chips. Ja, jag har ju någon del till en liten digital. Du ser här, den är lite pajad, va? Och men här kan du se. Det kan man ha som tidtagare ur. Och den... Ser du alla de där linjerna där? Det är kopplingar, alltså det är, kan man säga, kopplingsvägar, va? Och på den här sidan ser du ju själva chipset. De är intryckta där då? Ja. Ser du det? Chipset där. Där har du det. Ja. Det var väl tydligt? Jag säger som skomakaren om termosflaskan. Hör, det är hemskt att tekniken har gått framåt. Så. Han fick varm kaffe för han hade aldrig... De satt och spelade kort. Ja. De fick alltid dricka kall kaffe. Så var det som att ha tagit med sig termosen. Och sa, men har du varm kaffe? Ja, jag har en termos. Men det är inte klokt. Ja. Men vetenskapen har gått framåt. Däremot, den här räknar. Han kan ju inte räkna som den här. Nej, naturligtvis. Här är ju V. Den här, ja, det där är V, men det är också så att här har du ju alla siffror som du ställer in, va? Du ställer in den på 0 och 1 och 2 och 3 och så kopplar. Men den här... Ja, men inte det på... Nej, utan den här, den räknar genom att man helt enkelt stänger av och sätter på den. Det är ett annan typ av system. Ja, just den kan bara göra det. Den kan bara slå på och stänga av. Ja. Och så får man fram de olika siffrorna. Det där är lite knöligt. Ska jag visa det? Jag tror att jag kan förklara det där. Ja, det är intressant, men då får du skynda på. Ja, men vi tar det lite snabbt. Om du rensar undan där, så rensar jag undan här. Du vet, jag har ju sagt hela tiden vad jag håller på med här. Jo, jag vet vad du håller på med. Jag tar fram fruktskålen först. Ja. Ger du bort sockret där också då? Ja. Så där. Så. Så. Nu, Benke, lägger jag upp några apelsiner här. Det var mycket grejer här. Så. Det var på en gång. Så, hur många apelsiner har vi där? Ja, det är 10. Hur vet du det? Jag räknar med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, just det. Och vi lägger dit den där. Hur många blir det då? 11. Ja. Hur räknar du fram till 11 då? Ja, men 10 plus 1 är 11. Ja. Jag har fått lärt mig i småskolan. Och det där kommer förmodligen av just det, att vi har 10 fingrar. Vi vet att det där är 10 plus 1, va? Blir 11. Ja. Men låt oss säga då, det beror ju på att vi människor är då födda med 10 fingrar, normalt, va? Ja. Men låt oss säga att vi människor var födda med 6 fingrar bara. Ja, men det ställer såna... Ja, men tänk dig det istället, va? Istället sådana tankar. Om vi var födda med 6 fingrar. Ja, då skulle vi kanske man vara nöjd med det. Ja, visst. Men då skulle vi förmodligen... Det är klart man skulle vara nöjd med det. Ja. Och förmodligen kanske kunna klättra i träd som sengångar. Jag visste ju ingenting annat. Du hade 6. Det var oskupan som föll. Du? Nu påminner mig om bromsarna. Du vet att det här... Nu tappar du koncentration. Det här är svårt, Benke. Ja. Tänk dig nu att... Vi hade alltså 6 fingrar istället för 10. Då kunde vi inte räkna med 10-tal. Så här, va? Nej. Då måste vi räkna med 6-tal. Då blir det alltså så att vi räknar först 6. Och plus... 5. Va? Så många fingrar. Mm. Det är alltså, ser du... 6 fingrar och 5 för att få fram 11, ja. Det är ett annat sätt att räkna på, va? Beroende på en annan förutsättning. Ja. Det kan jag vara överens om. Jo då, ja. Det förstår jag. Ja, då ska jag göra det här ännu lite mer komplicerat.
Då tar vi de här. Hur många hade vi? Då måste man ta 6 fingrar plus 5 fingrar. Men nu vill man bara ta 1 finger när vi har 10 fingrar. Jo, det förstår jag. Hur många har vi nu? Är det någonting mer? Ja, det är 15. Det är 15, ja. Då kan man också snabb att räkna. Då kan man säga så här att det här är 15 ental. Eller hur? Ja. Det är ental, va? Om vi nu ser att vi ska göra om det här och se hur många tvåtal det är. Alltså hur många par det är, va? Ja. Ja, då gör vi så här. Då kan du hålla i fruktskålen. Oh. Ja, ja, ja. Då säger jag, det här är ju ett par, va? Mm. Ett tvåtal kan man säga. Då låter vi den ena representera det tvåtalet. Kan vi lägga bort den här? Ja, så det här är alltså för ett tvåtal. Ja. Ett tvåtal till. Då lägger vi bort. För den, så. Det är bara en som behöver representera. Ja. Den andra, han kan. Den behöver vi inte längre. Så. Just där, ja. Och så där, va? Hur många tvåtal har vi där nu? 7. Mm. Då vart den här över. Ja. Och det här var ju en ental, va? Ja. Ental alltså. Så, då lägger vi den där. Det är entalet, va? Där har vi då 7 stycken tvåtal. 7 gånger 2 är 14 plus 1. Det är 15 fortfarande, va? Då tittar vi efter hur många fyrtal det här är. Ja. Va? Just det. Mm. Och fyrtal, då gör vi precis samma period. Det är 2 tvåtal, blir ju 1 fyrtal. Ja, just det. Så lägger du lägger undan det ena. Så. Så, lägger undan det ena. Och lägger undan det ena. Det vart det ett tvåtal kvar. Ja. Så där. Och ska vi se om det stämmer fortfarande. Det är alltså ental, tvåtal. Hur många fyrtal? Ja, 3. 3 gånger 4 är 12. Plus 2, 14 plus och 15, ja. Det är 12, 14 och 15. Då nästa grej, ska vi se hur många åttatal är det där, va? Jo, 2 fyrtal blir ett åttatal. Mm. Så, då vart det ett fyrtal över. Så ja. Där, va? Och då och har vi ett åttatal. Åttatal, va? 8, 4, 2, 1 tillsammans blir 15. Se! Var det inte bra? Ja, hur jag visar. Men vilket system. Och det där systemet, det där är det är det som kallas för det binära talsystemet. Har du? Ja. Och det är det systemet som används i min fickräknare. Och det skulle jag kunna visa det med hjälp av lite lampor och siffror här på min modell. Apropå modell. Nu har du försinkat mig igen. Det är ditt fel, hörru du ska. Kom ihåg det nu, att det är ditt fel om inte jag får ordning på bromsarna. Det är ju kval imorgon. Rallycross-kval. Ja, du vet att det är ju 100 som startar och bara 50 som får ställa upp. Man tillhör ju eliten, men det bestämmer sig att alla måste kvala. Förlåt då. Ja, just det. Ja. Jag försökte bara underhålla lite. Ingenting i vägen. Vadå vägen? Väggen. Det var inte mitt fel i alla fall. Ja, det var ju du som gjorde så att jag halvdrat med bromsarna. Det är ingenting att bråka om. Det är väl bara lite möbler och grejer. Det är bara att lägga i backen och backa igen. Om du tar lite grann till höger om köksstolarna och backar ut. Gå tillbaka nu! Gå tillbaka så! Gå tillbaka så!